Det som har hänt är att regimen har slutat och bomba i stora delar av Syrien och även oppositionen eller olika rebellgrupper och andra parter som Ryssland har slutat den intensiva bombningen som vi har sett tidigare. Och det verkar ha gett effekt. Det finns den här andrummet som folk har efterfrågat i Syrien verkar ha fått det. Även om vi ser strider vissa håll i Syrien fortfarande. Men som jag nämnde innan så pågick det strider precis innan vapenvilan kring området Aleppo. Och det gjorde att vi fick en väldigt kraftig flyktingvåg där massa människor försökte fly mot Turkiet, men Turkiet har ju stängt sina gränser. Så det vi ser är en flyktingsituation som är verkligen krisartad kring gränsen. Och det har gett också ringar på vatten. Så det är det vi ser effekter av också i Europa och nyligen då gränsen mellan Grekland och Makedonien. Så att det måste man ha med sig. Den här vapenvilan är för intresse för alla. Därför att ju mer man bombar, ju mer våld som man för in i Syrien, desto mer större effekter och ringar på vatten får det. Alltså människor flyr, våldet sprider sig och konflikten sprider sig. Så det här är ett väldigt viktigt steg för regionen och inte minst de civila. Oppositionen har ju från början haft krav på att det ska införas humanitära korridorer så att hjälpsändningar kan nå de belägrade områden i Syrien. Och det andra är framförallt att man ska släppa de politiska fångarna. För fängslar man så stor del liksom av de politiska fångarna så försvagas ju såklart den moderata oppositionen. Så det här är en väldigt viktig fråga för den politiska utvecklingen framöver. Men hittills har inte regimen svarat liksom, på de kraven. Så det finns en risk att det inte sker några sådana framsteg. Däremot fortsätter vapenvilan och människor får humanitärt stöd, så betyder det ju väldigt mycket för människorna. För först och främst så måste vi börja rädda liv. Alltså det måste vara prio nummer ett. Och det andra är hur vi löser konflikterna sinom tid. Så är det, lyckas man med det, lyckas man rädda liv nu, så är det en väldigt stor vinst. Men det beror väldigt mycket på de olika länderna som har sina intressen. Så länge inte de kommer överens och kanske avsäger sig eller backar hem från sina intressen, så kommer vi fortsätta se det kaoset vi ser i Syrien. Så det handlar inte bara om opposition och regim, utan det handlar också lika stor del om flera länder som är på olika sätt inblandade i Syrien. Syrien är ju geografiskt väldigt intressant för många länder. När det gäller Turkiet så vill man stoppa kurdernas kamp för autonomi. Vad gäller Iran så har man ideologiska intressen vad det gäller Shia och Sunni, även Saudiarabien. Så det finns liksom ett ideologiskt krig där också om vem som ska ha makten i Mellanöstern. Och det man ser är ju att egentligen är en kamp mellan de länderna fast inne i Syrien. Alltså Syrien har ju blivit som en slags en schackbräda där så fort någon drar ett litet steg så förflyttar en annan sin pjäs. Och det handlar om hela tiden. Och däremellan så är de civila fast och offer för det här stormaktsspelet.